Matilda. Hej, Betty. Vad ska vi göra idag, Ma? Lägg av! Du är ju ingen hobbot. Okej. Real humans. När du säger att pappas person är inskannad, hur menar du då? Alltså, har ni på något sätt fångat hans själ, eller vad man ska säga, och liksom stoppat in i en robot? Åh, Gud! Todos los miércoles con retransmisión los sábados por Max. Visita nuestras páginas web y síguenos en Facebook y Twitter.